För det här är ju också fotbollskvällen där AIK kunde ta klivet ut bland de stora i Europa. Ja, för ikväll kan ett enda AIK-mål betyda spel i Champions League och därmed 25 miljoner kronor till att börja med. Ett pressat AIK fick 0-0 borta mot Aten och det är inte konstigt att det är sammanbitna miner hos Nebojša Novaković och de andra AIK-erna. Förhoppningsvis släppte de nervknutarna efter det här enorma mottagandet. 31 115 åskådare skapade en närmast elektrisk stämning på Råsunda. Första 10 gulsvarta AIK lite avvaktande släpper upp grekerna högt i banan. Men sen ändrar matchen plötsligt karaktär och det är AIK som står för en markant tempohöjning. Ett vackert anfall via Daniel Tjärnström och Thomas Lagerlöf. Novaković hittar ut till Andreas Andersson. Och då har Lagerlöf smygats upp på högerkanten. Bollen går rakt igenom den grekiska fyrbackslinjen men Lagerlöf kan inte sätta dit den. 13 minuter in i matchen och grekernas första riktiga anfall. Missförstånd mellan Kjöle och Asper och det är nära att Savevski får en tå på bollen. Mera Aten och man ställer om snabbt från försvar till anfall. Nikolaidis prövar en välplacerad Asper. Mera Aten och matchens farligaste möjlighet så här långt. Återigen är det Nikolaidis, den farliga målskytten, som avslutar. Men Asper står i vägen. Nikolaidis, 22 mål på 29 matcher i den grekiska ligan. Mikael Brundin missar i en höjdduell och det är Nikolaidis igen. Hittar fram till Maladenis. Asper gör sig stor. Asper har hållit nollan 10 tävlingsmatcher i följd och fortsätter att storspela. Men AIK har svårt att skapa chanser framåt. Christer Nordin river åt sig bollen på mittfältet. Söker Nebojša Novaković som åtminstone visar lite offervilja. 0-0 i halvtid. Aten fortsätter att styra spelet stort i andra halvlek. Bollen ut till Marcos. Som gör bort Thomas Gustafsson och prövar Asper. Corneliusson byts ut och Mattiasson in för att få fart på offensiven. Men det är AIKs två bästa spelare för dagen som skapar nästa chans. Daniel Tjärnström till Novaković. Och vilken träff han får med vänstern. Det är 1-0 för AIK. Novaković inte direkt känns som någon jätteskytt. Men här är ju Atmatsidis chanslös i Aten-målet. Thomas Gustafsson, nyblivne landslagsmannen, slarvar med bollen. Vem får chansen om inte Nikolaidis? Mindre än 20 minuter kvar nu. Daniel Tjärnström snappar åt sig bollen i straffan och Andreas Andersson får en gyllene tillfälle att avgöra matchen. Men den här gången står Atmatsidis rätt. AIK är 17 minuter från spel i Champions League. När Nikolaidis smiter igenom igen. Den här gången är det virket som räddar Asper. På reprisen ser vi tydligt att Nikolaidis inte är offside. 1-0 står sig. Stående ovationer för målskytten Novaković när Baxter byter in Ola Andersson för att stärka defensiven. 4 minuters övertid. Mittbacken Dellas har flyttats fram. Och han får den stora möjligheten. Men strax efter kommer den befriande slutsignalen. 1-0 för AIK. Stora glädjescener och nu väntar en höst fylld av internationella stormatcher och miljoner. På plats i studion nu, TV-sportens mångårige fotbollsexpert Bo Hansson. Hur ser du på AIKs möjligheter att klara sig i Champions League? Ja, inte att vinna någon grupp, inte det är laget inte moget för. Men det kan bli en eller annan poäng och kanske till och med någon seger med lämpligt motstånd i fråga om spelstil och slagstyrka. Och det AIK har fallit tillbaka på det är sitt starka försvarsspel. Och då menar jag inte bara målvakten Asper som är fantastiskt bra. Och inte bara fyrbackslinjen som är väldigt bra. Utan hela lagets agerande i försvarsspel. För det är ju så att alla deltar egentligen i försvarsspelet i olika moment. Och där har ju AIK nu slutat sig mot 12 tävlingsmatcher i följd utan insläppt mål. 24 halvlekar i följd. Och det är bra även om det hade varit mot division 1 och 2 lag. Hur står sig det här laget och jämförelse med till exempel IFK Göteborg när de var som bäst? När Göteborg var som bäst så var ju Göteborg bättre säkert. Framförallt hade man ju högre kvalitet på spelartruppen, mera rutinerade spelare. Man hade ju halva landslaget åtminstone. Man hade flera år bakom sig i UEFA-cupen och i mästarkuppen när man kom in i Champions League och seriespelet där.
Så att Göteborg, de årgångarna var större. Men AIK ska ju kunna bli större om de är med och lär och också att hålla ett spel framåt igång. Och utnyttja sina chanser. Man tappar för lätt bort bollen både på mittfält och i anfallet nu. Och det är sånt som man inte får göra i de stora sammanhangen. Och det kommer nog laget att lära sig så småningom. Vad behöver AIK rusta med nu då? Ja, just nu är det inte mycket annat att göra än ladda med det man har. Och det är ganska bra material. Men det är klart, ska man sikta högre i Europa så måste man ha ytterligare några spelare. Spännande fortsättning följer för AIK. Annars har vi bara ett slutresultat av intresse att redovisa just nu från kvalet. Dynamo Kiev mot Aalborg slutade 2-2, men det räcker inte för danskt avancemang.